händer som från sitt. Var det någon som var på Jens Fredriksson här igen? Mer än Tina. Och du var där också. Vänd där. Så ja. Bra. Rätt så. Rätt bra. Med låga händer. Vänster skänker går ut. Trampa ner hela halsen. Upp med tårna, se vägen. Vad ska du? Vad ska du? Ja, just det. Ja, just det. Två hinder i rad uppe var det. Eller hur? Ja. Jaha. Ja, En gång till. Ärevarv. Ja. Våg. Ja, rätt. Se vägen nu då. Titta vart vi ska. Och vänder där. Ja, och håller ihop händerna sen igen. Nu vart det Pia. Ja, höger fot. Den är högersidan. Du får starkare högerben. En gång till. Jag har 10 minuter kvar. Om nästa slag. Se vägen då. Så lägger du till höger skänkel när du vänder. Vänster bygger höger skänkel. Ja. Ja. Ut lägger till och gör det då. Och så sätter vi lägger fram sadeln. Camilla, varsågod.